kan vi studera någonting som vi aldrig förut har kunnat studera. Det här är första gången som vi har små mänskliga hjärnor flytande i cellodiskolen. Anna Falk forskar på stamceller och nervceller. Av naturliga skäl har hjärnans nervceller alltid varit svåra att få tag på. Men tack vare den forskning som prisades med Nobelpriset 2012 går det nu att omprogrammera stamceller till nervceller. Det man gör är att man tar en hudbiopsi från en person, en väldigt liten bit hud. Och i de här hudcellerna så introducerar man fyra stycken gener. Och de fyra generna driver cellerna bakåt i utvecklingen. Så från att vara en hudcell så går den bakåt i utvecklingen till att bli en stamcell som är precis som en embryonal stamcell. Här är en jättefin klon. Så det här är en klon av IPS-celler eller omprogrammerade celler. Så massa celler, men de sitter så tätt. De gillar att sitta tätt ihop, och när man ser att det är en fin klon, då har den också så här väldigt skarpa kanter som dessutom lyser lite så i mikroskopet. Och runt, överallt runt här så ser vi hudceller som ju var våra startceller, men hudceller som inte har blivit omprogrammerade utan bara stannar som hudceller. Hudceller används mest som utgångspunkt, men det går även att använda till exempel blodceller. När hudcellerna omprogrammerats till stamceller, så kallade IPS, inducerade pluripotenta stamceller, kan de i sin tur omvandlas till vilken typ av celler som helst. Och på Anna Falks labb görs de om till nervceller. Forskningen går ut på att vi ska titta på nervceller från friska personer och på nervceller från personer med sjukdomar och se hur de skiljer sig åt för att ta reda på vad har gått fel i nervcellsutvecklingen hos de här patienterna. Det är genetiska sjukdomar som kan studeras med hjälp av omprogrammeringstekniken. Och Anna Falk och hennes forskargrupp koncentrerar sig på de som påverkar hjärnan och uppstår under embryoutvecklingen, som Down syndrom, autism och schizofreni. Forskarna har nu kunnat visa att tiden det tar för en stamcell att omvandlas och mogna till en nervcell skiljer sig åt för olika sjukdomar. För vissa går det lite för långsamt, och för andra går det lite för snabbt. Vi har insett att den här perfekta tiden att mogna från en nervstamcell till en nervcell, den måste följas i liksom en perfekt timing. Annars så blir nervcellen inte lika funktionell som hos en frisk, där den här timingen är perfekt. Med omprogrammeringstekniken går det nu att massproducera olika typer av celler som man tidigare haft svårt att få tag på. Och användningsområdena är många. Ah, that looks fantastic. It doesn't give you the better resolution. Celler skulle till exempel kunna användas för transplantation. Eller ta nervceller från patienter med autism eller schizofreni och använda i stora läkemedelstester för att pröva olika läkemedel. Om man säger att man ser att de här nervcellerna mognar för snabbt till exempel, då skulle man kunna testa tiotusentals läkemedel med robotar då på avancerade system. Testa var ett av de här läkemedlen, om någon av dem skulle kunna hjälpa de här nervcellerna att mogna på samma sätt som de friska nervcellerna. Då skulle ju det vara en möjlig behandling. Det har öppnat oändliga möjligheter, den här omprogrammeringstekniken, och det är precis börjat med allt man kan göra.